Jag heter Bertil Wallin. Jag har två mössor. Närvarande har jag konstnärsmössan på mig. Men jag har också en som... jag har två yrken. Som konstnär så tycker jag att glaset har varit en oerhörd utmaning. Därför att det är så oupptäckt. Det finns så många oupptäckta kvaliteter i det här materialet som har med ljus att göra. Att jobba som formgivare och rita grejer för produktion, det är en helt annan problematik. Det är mycket mer komplex egentligen. Svårare att lyckas. Om du liksom lyckas med att hyttmästaren och produktionen är glada och du lyckas med att försäljarna lyckas sälja det du gör. Du lyckas med att förstärka varumärkets image genom att rita grejer som passar in och gör det. Och dessutom klarar du den här processen med den konstnärliga heder vi har. Det är liksom mer bingo och det är svårt. Det är en anledning till varför jag tycker det är så himla roligt att jobba med glas. Det är ju teamwork. Det är att jobba ihop med jätteduktiga andra människor. Jag är fullständigt utan både block och penna, utan den här hjälpen som jag får ifrån dem. Och det här att jobba intensivt tillsammans med duktiga glasarbetare i hyttan är fantastiskt. Jag har ju några sådana här höjdpunkter på mitt år. Va? Det är 5-6 gånger per år då jag har stora gjutningar, då vi gjuter stora skulpturer. Och det kan nog vara som en väl regisserad konsert, alltså. Det tycker jag är nog en väldigt speciell konstform, därför att just processen, födelsen, alltså, är så tydlig. Va? Det är just det här med om man blåser glas, att man blåser sin ande och anden expanderar och värmen och förändringen och snabbheten. Det dramat finns nog inte egentligen i någon annan konstform. Och det är också någonting med att den lätthet som glasarbetarna jobbar med. Om någon har försökt, om du själv skulle ta tag i den där pipan så skulle du fatta vilka nervimpulser som förmedlas mellan hjärna och fingertoppar och hjärta kanske för att liksom hålla koll på det här. Va? Det är en balansakt. Att bara gå igenom hyttan och se hur man tillverkar ett serviceglas till exempel är lite förvånande. Om man sen då hamnar i verkstäderna där de gör lite mer avancerat glas, det är ett skådespel. Att få en bra recension på en konstutställning är jätteroligt. Men att gå igenom hyttan och se att de tillverkar på alla cylindrar grejer som jag har är upphovsman till. Det är en otroligt härlig känsla. Inte bara för mitt ego, men också för att jag har lyckats på något vis få den här industrin att överleva. Eller minst ett tag till. Att bli en del, att bli en sån viktig kugge i att få det här hantverket att överleva. Som lite mirakulöst har överlevt i Sverige. I den omfattningen som det fortfarande är.